Gamla Molins, Malmö FF slår Hammarby IF med 3-2 i den sista matchen i gruppspelet i Svenska Cupen. Din analys av matchen? Det var svårspelat och det var mycket vind. Men vi spelar helt okej. Och vi får försöka spela på ett lite annorlunda sätt i och med att det andra är förutsättningar då. Så vi gör det bra, vi tar ledningen med 3-0. Och sen så blir vi ännu mindre då när jag blir utvisad. Och vi håller undan i slutet när de pressar på. Så det är gruppseger och vi är vidare och får spela hemmamatchen om jag inte har fel. Så det är positivt. Inför matchen så sa du själv att det borde vara stor skillnad på ett mästarlag och ett superettanlag. Tyckte du att man kunde se den skillnaden på planen? Ja, det tycker jag nog. Speciellt när det var 11 mot 11. Och fast vi inte kunde spela riktigt vårt spel. Vi märkte efter 10 minuter redan på uppvärmningen att det inte skulle gå att spela det fina kortpassningsspelet. Så vi försöker gå in och spela hårt och vinna närkamper. Så gör vi mål för våra chanser. Så jag tycker att man ser klar skillnad på lagen. Tog ni just ett snack efter uppvärmningen om underlaget och vinden, hur ni skulle spela? Ja, och sen så var det lite också beroende på om vi fick medvind eller motvind i första, att vi skulle göra lite skillnader. Så matchplanen gick som den skulle och vi hade 3-0 och sen så blev utvisad som sagt och 3-2, men det räckte. Vi kommer till utvisningen. Du var tillbaka på högeryttern, spelade fram bland annat Rosenberg till 2-0. Hur tyckte du att det kändes att vara tillbaka på mittfältet? Det kändes helt okej. Fick en del, rätt så mycket mer boll än man får där uppe. Och tycker en hel del bra grejer. Och sen så får jag mål på straff den här gången. Så målen är rätt viktigt för mig nu. Det är kul att göra mål. Så, ja. Om vi tar just straffmålet. Du valde att chippa den över målvakten. Och bollen gick lite retsamt långsamt. Och det kändes nästan som att målvakten skulle ta den. Ja. Vad tyckte du själv? Nej, jag tänkte väl lite grann att om man inte vågar göra det nu i Svenska Cupen så kommer man aldrig våga göra den. Så jag tyckte det var läge att ta fram den. Och den förra straffen jag slog i tävlingsmatch var semifinalen i U21 EM som jag missade då. Så jag tyckte det var dags att våga göra någonting. För det har faktiskt varit, det är sådana grejer som sätter sig i psyket. Så jag tyckte det var dags att ta bort det spöket och det gjorde jag. Men när resten av dina lagkamrater gratulerade dig till ditt mål så kom en annan lagkamrat fram till dig och skällde ut dig för att du just hade gjort en sån straff. Ja, Pontus Jansson, vad ska man säga om den mannen? Han blev inte så glad, jag tyckte målvakten var lite för nära den, men det är det som är meningen med den straffen. Så det kunde inte bli bättre egentligen. Så tar vi just utvisningssituationen. Ja. Om du själv ska förklara vad som hände. Vi har en hörna där jag vet inte vem det är som markerar mig, en av deras spelare markerar mig och han kollar inte bollen en gång. Han tar mig i ansiktet, han tar mig på halsen, han tar mig på bröstet. Sen så vinner jag bollen ändå, så går vi ut mot hörnflaggan och så sparkar han och trycker. Och jag får ingen frispark, ingenting. Sen så är det kanske lite dåligt av mig att bjuda på det. Men jag tycker jag satsar på bollen. Träffar bollen går bort, jag träffar hans ben också. Det var en hård satsning som kanske kunde gett ett gult kort. Men det som det är, jag är 25 år gammal och lär mig fortfarande också. Så det kunde varit bättre av mig, men jag tycker att jag ska ha frispark vid flera tillfällen innan det. Så. Nu kommer du få se kvartsfinalen från sidan. Du fick även se då sista minuterna från sidan av den här matchen. Hur är det att sitta bredvid? Det är jobbigt som fan faktiskt. De gör ju 3-1 och sen så gör de 3-2. Och man känner sig delvis skyldig och delvis förbannad. Man känner massa grejer där och så blir man nervös. Så det är jobbigt och det ska vara jobbigt att se nästa match också. Jag hoppas bara det inte påverkar allsvenska spelet. Att jag inte får någonting som stänger av mig från allsvenskt spel. För det tycker jag inte det borde göra faktiskt. Thank you.